Ja, en ny dag. 10 maj. Vi äter nu frukost. Då får vi se hur den här dagen går. Och till frukost så äter vi en precis genomsnittlig Facebook-frukost. Ja. Vi kör, vi ska dokumentera dagen. Det är lite träning där. Träning att göra film. Det är inte speciellt mycket folk. Det är 4 personer sammanlagt. När vi kom in här i restaurangen så är det en kille som står och tar emot och frågar vad vi vill ha då. Steka ägg, skinka, korv, platt. Men sen visar sig att de har smörgåsar och de har allt möjligt. Skillnaden är att man får inte plocka själv längre. Där går de. Utan jag för att man inte ska vara med fingrarna överallt. Beställa, men det gjorde att jag missade en jävla god macka jag skulle ha beställt. Fick man ta den här vanliga jävla franskan med marmelad på. Ja. Alla gym måste hållas stängda i Bangkok. Likaså poolerna. Får heller inte ha öppet. Det var fina bilder här på hotellet. Men man berättade aldrig att poolen låg i garaget. Men så är det med Thailand. Ambassaden. Svenska ambassaden ligger i denna byggnad. Högst upp. Lammet på väg upp. Ja, här kommer vakt och talar om att jag måste ha munskydd. Okej. Ja. På hemsidan så skulle man kunna hämta det här mellan klockan 8 och 10. Det här visat. Nu när vi kommer hit så är det mellan 10 och 11 helt plötsligt. Så våran taxi med allt bagage, han har ju åkt iväg någonstans och parkerat. Men jag tror han står någonstans här. Jag ska leva reda på honom. Ja. Så vi väntar här och ser. Nu ska vi skämta lite april då här. Taxi gone. What is gone? Taxi. Way home. Vi köpte inte det där. Ja, jag hittade taxin. Den står på 3:e våningen. Lam säger att det var mycket fula ord hon sa på thailändska och vill att jag ska klippa bort det. Men nu väntar vi då. Se vad som händer. Om det har blivit missförstånd så att hemsidan hade rätt och de inte förstod vad han uppe där, då betyder det att då stänger de i klockan 10. Bevisar hämtningen. Och då har vi problem. Taxichauffören som vi åker med, han berättade den långa taxikön utanför flygplatsen. Det tar ungefär 7 timmar för de att sitta och vänta. Och så kanske de har en transport in till centrum då på 200-250 baht. Vad är det nu då? 100 baht, ja, 50 lapp. Kanske tjänar för att betala mat, hyra, alkohol. Så det är hårt för dem. Och alla bär masker i Thailand. Det är hårda böter om man inte gör det. Strikta regler. En utlänning riskerar att bli utvisad om man inte bär mask. 5 000 svenska kronor i böter kan du få. 20 000 bara om du inte bär mask. Det här har skrämt upp folk ordentligt.
แต่เขาทำธุรกิจเราก็เหมือนกันเขาทำธุรกิจเยอะไม่สรุปเลยถ้าต่อแพงงี้ผมไปจอดในซอยดีกว่าไปซิตแท็กซี่พี่ผมมารับดีกว่าอาลามฮานุสิตกุดคลอตอ่ะขี้ซ้ำอ่ะวันโดนเขาเรียกว่าสนุกไปแวะมุดโฮเทลนิทโฮเทลYeah, you are. Ja, vi har nu kommit till andra hotellet. Rent, tillfullt. Och som vanligt är det nu stadsvy. Men den här gången så har vi faktiskt tagit oss upp över kraftledningarna. 19:e våningen bor vi på. Och vi är en bit utanför centrum. Jag vet inte om ni ser skyskraporna där borta i centrum. Vi är närmare flygplatsen. Och för första gången så är jag nöjd med min hotellbokning. Och tycker man sen att livet har blivit för svårt så kan man alltid öppna och kliva ut helt enkelt. Kommer man till Sankt-Per på 1,3 sekunder. Ja, det börjar gå mot kvällning. Då ska man ju gå och äta. Det fanns meny. Där var det så att man fick beställa upp hit i rummet då. I och med att de hade restaurangen stängd. Men de har även stängt det, så då måste man gå ut. Och allting är i princip stängt. Där vi hittade så småningom en McDonald's. Ja, det blir en McDonald's-meny. Det är enda som är lagligt i Thailand. Man får inte ha restaurangerna, utan det är take away. Det är det som gäller då. Så, vi är nöjda med det.